Det är gård och heter Per Rudengren. Och vi tänkte berätta lite grann om förhållningsordna och vad som finns här. Vi måste sitta på våra platser förstås. Och det är lite grann samma situation nu som då. Regnet hänger i luften. Det regnade tidigt här i morse. Vi hade torkat alla stolar. Det var bara att torka upp igen början från början. 1500 stolar och svabba. Men det går, om man är ett bra gäng och jobbar tillsammans. Så det klarar vi av. Vi kan klara av det mesta när vi jobbar ihop. Och nu gläds vi åt att det också, kanske, ska vi våga säga, ja, det har blivit lite av en, jag har vågat, lite av en tradition att samlas här på Stenhammar en gång om året för att njuta av världens mat och musik. Det är ju så med smaker och toner att det har en alldeles enastående kraft och förmåga att överbygga avstånd, alla sorts avstånd. Det kan få människor från olika kulturer och generationer att just mötas och att förstå varandra trots olika språk och referensramar och bakgrunder. I år kan vi av kända skäl inte ägna oss så mycket åt mat i den utsträckningen som vi kanske skulle vilja och som vi gjorde förra gången. Men som nämndes tidigare här så finns det faktiskt lite mat trots allt utanför murarna här, utanför ingångarna. Så att det är till för er alla som är här. Och vi måste återigen fortfarande hålla avstånd, kom ihåg det. Men om vi gör det på rätt sätt så kan vi lyckas även med det. Men istället för mat, ja, så ska vi nog få lite mera själslig näring i form av härlig musik från, ja, jag säger världens alla hörn och från världens, höll jag på att säga, alla instrument. För här kommer att finnas mängder av olika instrument som inte jag har sett tidigare. För drottningen och mig är Stenhammar som ett, har blivit som ett andra hem under den här pandemin. Och på grund av det så har ju vi haft möjligheten och ska vara tillbringat mer tid än vanligt här på godset. Och vi är ju självklart enormt tacksamma för att vi har den här möjligheten och hålla sig undan från den pandemin som har pågått i landet. Men också, det är en stor glädje att vi nu kan hälsa er alla varmt välkomna, som man säger, hem till oss och ha en trevlig eftermiddag. Sen håller vi tummarna, det kommer inte att regna, det ska inte regna. Tack! Här kommer en bit av Irak. Tarek.